Hallå allesammans, välkomna tillbaka till Kul på jul och till garagebygget där vi idag tar det här det är ett ganska fint, helt normalt garagehörn och så ska vi bygga Sveriges absolut fetaste bilvårdshörn tillsammans med Pure Res. Ni kommer få en svinfet rabattkod i den här videon, men först så ska vi se till att det stämmer lite bättre överens med deras färger. Så att väggarna, svart, enkelt, tog någon timme. Nu är allting svart här. Så att här på väggen, på långväggen, kommer vi få upp loggor alldeles strax. De är under tillverkning och borde bli klara idag. Och nu så ska vi lägga så lite som 60 kvadratgolv här. Gurra har några plattor här borta, vi ska kika på dem. Ja, typ och visa vad det vi jobbar med. Bergo kallas det. Eller Swift-trax. Det är en sån här platta som ger lite struktur. Den här modellen är också för att klara en bil. Och så är det ett klicksystem då, så de hamnar i varandra. Och det vi ska göra då, det är så här. Det kommer bli en grå ram runt hela det här. Och sen så blir det schackrutemönster i mitten, svart och grått. För det fanns mer grått än svart. Och man behöver liksom typ skärma av det lite grann för det är snyggt. Vi har aldrig gjort någon sån här golv förut. Och det är väldigt mycket. Det är 410 sådana här plattor ska läggas ut. Men jag tänker att det blir inte timelapse, utan ni får faktiskt hänga med på hur det är att lägga de här. Så att vi kör dem, kanske några i alla fall. Ja. Kanske inte 4 timmar vlogg, men nej. Vi börjar lägga ut dem. Vi har kommit till platta nummer 2 och stötte på problem. Golvvärmen kommer upp här. Så vi måste börja med att snitta en platta här. Jag tror att det är allra lättast att börja ner i hörnet och bygga sig utåt. För att blir det ojämnt ner mot en vägg, då blir det jättejobbigt. Det blir bra. Det blir bra. Jag tror det. Det blir bra. Ja, det blir bra. Det är några plattor att lägga ut här. Ja. Jag tänkte att du har tråkigt i helgen, så är det bara att ta för dig. Nej, jag hörde att min mormor ska gifta sig, så tyvärr inte. Jag kan inte. 8:e giftermålet på gång där. Så. Vad skojar du? Ja, men det här blir nog bra. Alltså jag börjar på nästa då, för det ska ju vara 3 brett. Nu kör vi. Den går av redan. Just ja. Kom. Vet ni vad? Jag har rabattkod till. Nu ska vi se. Jag fick den precis. Handlar ni för 500 spänn på Purest eller mer, då får ni fri frakt och en flaska S1 shampoo helt gratis. Den är värd 295 spänn. Rabattkoden är Vimer. Så handlar ni för över 500 spänn bilvård på Purest, fri frakt och ett shampoo på köpet värde 295 spänn om ni använder rabattkoden Vimer. Perfekt. Purest. Allt det här med Purest. Asnice. Nu lägger jag till då här. Kom Elias, ska du få se. Jag är här. Nu ska vi se, hur behöver jag tänka nu? Ja, tänk rätt liksom. Den ska behöver vi ska ha flå från väggen. Och det behöver vi kunna kontakta så överallt. Då är det som en grej, som hål här. Syns de? Ja. Och de ska passa i hålen här. Så. Och sen ska det vara lite glipa här. För att de här vill kunna expandera och de vill kunna bli mindre. Och ja, de vill kunna röra på sig helt enkelt. Vad sa du, Gurra? Hela vägen? Nu går det före. Jo då, nu går det bra. Vad är det du för att missa dig? Jag satte den så här. Var plupparna vart. För du kan sätta dem fel. Ja, det kan. Fast det ser rätt ut. Fan, det går ju fort! Det går ju fort, kolla fort! Går det fort, går det fort! Håll lite på längre! Okej Elias, nu får du också lägga golv. Jag också lägga golv. Snart. I'm
nästan färdiga. Allt golv är slut, så vi har en liten roll längst ner som inte gick. Och sen har vi ett till problem, en tankevurpa. Vi la ramen först. Och det som hände då var att ramen blev åt fel håll, helt enkelt. Mm. De passar inte i varandra. Så nu ska vi vända ramen, vända fästningen mot väggen troligen. Och så får vi se om vi kan få dem att klicka i, eller så måste vi lägga om hela sista delen. Det här är mest logiskt. Men, kolla här. Hur mycket tid tar det? Alltså på ungefär? 2 centimeter. Så. Här har vi nästa problem. Men min teori är att vi vänder den här fyrkanten här bara. Så vi får de här knäpporna mot väggen. Men den, vänder vi den här 180 grader? Kommer de knäpporna in här? Nej. Vi knäpper bort den här och lägger den längst ner. Så blir det väl. Ja. Så att den här folkar på den här vägen. Ja, exakt. Så blir det. Vad måste ha specialverktyg? Gurra är mitt specialverktyg. Ändå ganska lätt att ha att göra med det här kommer. Den fyrkanten ner här. Ja, exakt! Bra! Nu ska vi behöva lägga den också. Alltså klart där. Den här kommer vi behöva lyfta upp. Då kör vi under. Så är det. Ja. All right. Och det är slut på golvplattan. Vi köpte allt som fanns med hela Bauhaus. Ja. Så att... här får vi den lilla. Men på måndag kommer ny leverans. Det är fredag idag när vi spelar in det här. Så då blir ju... Ja, jag orkar inte räkna nu, men typ 5 paket till kanske. Så där då. Då har vi fått det sista golvet. Som... det tog slut. Vi hade 2 rader kvar att lägga. Så att en liten felberäkning. Och det var lite svårt att räkna ut för att ett sånt här paket är för 1 kvadrat. Men ett sånt här paket innehåller 7 plattor. Det vill säga upp så och sen en till. Så att det blir lite ojämnt. Så att vi fick några plattor svart över. Och för lite plattor grått över. Då. Så att vi ska ha en grå ram runt hela det här. Så nu kom någon. Det tog bara 2 dagar att få hit dem, så det var inga problem. Så vi tar och slänger ut dem här så att golvet är komplett. För sen... ska vi börja montera belysning. Då har vi fått våra lampor från Ivon Lights. Och det är inte vad som helst, utan det är tokfet hexagonbelysning. Så det är bara spruta på här. Ni som funderar på att lägga sånt här golv, kom ihåg att lägga glipa mellan vägg, för att golvet är liksom inte perfekt. Det rör sig. Och kostnaden för det här är ungefär 20 000. Och då är det här 57 kvadrat la vi. Då kanske ni får ett hum om vad det ligger i. Tada! Där då var golvet komplett hela vägen. En väldigt härlig känsla. Väldigt schysst rum. Väldigt mycket bilvårdskänsla. Här har kör vi lite marginal. Vi tänkte att vi skulle dela plattorna på hälften här nere. Eller inte det blir mindre. En tredjedel kanske. Men det är här vi ska köra in och ut som mest.
Och precis när man ska över kanten så finns det en risk att man på kopplingen. Så vi kör det så här och sen kommer vi fästa den yttre raden. Kanske inte här, för här behöver det kunna svälla lite. Så här har vi också en marginal här på 15 mm som de tillverkarna har sagt att man ska ha. Men nu ska det hända grejer och de grejerna de ligger här. Vi har fått paket från Ivon Lights. Och har ni inte spanat in dem innan så gör det, för det här är den sjukaste belysningen du kan ha i ett garage. Så därför har vi valt svarta väggar, för att nu ska vi gå från typ, vad kan det vara, 50 watt kanske, till 514 watt och 50 000 lumen ska vi ha. Per styck! Så det blir 100 000 lumen i den här delen här. Det ska vara två stycken här. Ja. Lite kabel för att driva det här. En instruktionsbok. Sen har vi sådana här kopplingsskarvar som man kommer stoppa i varje LED-modul i. Olika vinklar på dem för att kunna bygga olika mönster. De sitter på olika ställen. Får man med buntband om det är så att man vill bunta upp dem här i taket. LED-moduler. Jag tror det är 57 stycken. Och den här ska hängas upp i taket. Så nu kommer vi bygga den med belysningen neråt. Mot golvet. Alltså delen som lyser vänd mot golvet. Så att vi bara kan lyfta den rakt upp och sen upp i väggen. Eller i taket. Då ska vi se här. Här har vi en liten fusklapp. Och då har ni som en kontakt där, och så har ni som en kontakt här, och så ska de i varandra då. Och här ska man inte behöva tokpressa, för behöver man tokpressa, då är man fel. Utan man ska över den där lilla klacken, och sen ihop med det här. Och vi ser om jag lyckas. Och då hoppar det lilla fästet här i, och då är den låst. Och klick. Där har ni kontakt. Och då ska den i tillsammans med den här. Och sen klick. Och så är de ihop. Två stycken hexagonmönster byggda. Nu ska vi bygga ram. Och sen ska vi bestämma oss var den hamnar. Idé nummer ett. Så, rakt upp bara. På längden, mellanrum, på längden. Eller bredden blir det. Men, sen uppmärksammade Gurra att vi har ju det här mönstret i mitten här. Om man skulle sätta dem här längs med mönstret hela vägen, då är det nästan vägg i vägg. Mm. Det skulle kunna vara coolt. För så då, en ram, stor ram runt om. Ja, exakt. För då kommer ramen gå typ ute vid det här mönstret. Ish, lite innanför kanske. Det skulle kunna vara coolt. Så, nu har vi brytit lite ström här på den här sidan. Hexagonbelysningen är byggd. Så den står där. Vi har varit hämtat en gipslyft som går av som arbetsbord just nu. Så nu ska alla de här armaturerna ner. Sen ska hexagonet upp och sen platsbygger vi en ram som följer den här linjen hela vägen. Och då kör vi en enda stor ram och så sätter vi ihop de här två här nere, vilket vi tror blir svinsnyggt. Så nu är det inte jättespännande, nu ska vi bara koppla över all gammal el. Så att, vi ses när det börjar hända grejer på riktigt.
Right. Nu har vi ett hexagonmönster. Det sitter i taket här. Vi har satt ihop två kit. Vilket gör att varje kit har ju en ram som går runt så här, va. Så här skulle det egentligen vara en ram. Så då är det 1, 2, 3, 4 bitar vi spar där. Så då ringde vi Ivon Light och bara så här, men hörni, kan inte vi få spexa lite här och göra någonting helt crazy? Så istället för att bygga två ramar, bygga en enorm ram. Vilket gör att om vi har ramen flush emot överallt, alltså flush emot kortsidorna, då borde vi kunna bygga en ram som når hela vägen till slutet på det här kittet med typ 1 centimeters marginal. Men det här är på 20 meters avstånd. Så att jag vet inte riktigt om vi kommer få till det här. Det visar sig om några timmar, för att nu ska vi börja sätta ramen här. Och vi har en idé om att ta de två rören vi sparar och bredda ut det här med. Vilket gör att ljusbilden inte hamnar här, utan att den hamnar typ här. Vilket gör att vi får belysningen ut i kanten här. Åh, herregud. Och det här är alltså 100 000 lumen och över 1000 watt. Så att innan det är dags för att koppla in så kommer Linus hit som är certifierad elektriker och fixa det åt oss. För annars hade det blivit kaos. Jag vill inte ens testa det. Så att nu ska vi sätta ram och så ses vi strax. Du är Gurra. Du har gasat på lite här, tror jag. För ramen sitter här. Sitter den ska. Och nu ska vi testa om allting funkar. Så det vi har här är att vi har en naken stickpropp. Så vi ska testa en sektion i taget. Alltså en sektion är ju ramen. En sektion är ett halvt hexagon och ett halvt hexagon. För det kan vara så att vi behöver knäcka till någon. Det kan vara så att det är lite glipa i någon av de här. Alltså, det har ju liksom hängt i spänn när vi har satt upp det här. Så att innan vi kopplar in det live så är det bra att se så att det fungerar. Och då är det här ett sätt att göra det på. Okej, men om vi säger så här. Nu är det redan tillräckligt ljust. Det är blind. Nu är det tillräckligt ljust. Och det här är en tredjedel. Det är snyggt ljust. Ja. Sen tra. Med de här. Alltså. Fan. Jag måste ändra ljuset där. Det går inte att ha så ljust. Oh my god. Vill du vara med? Ska vi köra en hexagon för grejer? Ja. Vilken hexagon blir det nu? Främre. Den här. Mm. Coolt. Alltså ställ dig här under, Gurra. Och det ska bli mer. Alltså man tittar upp i det, det är så ljust. Det är en tredjedel nu då. Ja, precis. Vi testar alltså en sektion i taget. Och det blir riktigt ljust. Men då ska vi testa den bortre också. Och sen om den också lyser, då är det dags för elektrikern att göra sitt jobb. Hej Linus. Tjena. Välkommen till nya kulbyggargaraget. Ja, tack. Du har gjort illa det, säger jag. Ja. Vi hann inte ens börja jobba. Nej. Kan inte du bara kort berätta vad som ska hända nu? Vi ska dra en kabel. Ja. Tror du att det kommer lysa bra? Ja, men det tror jag. Tror du att det kommer... Du löser det här? Ja. Vi ska dra alltså en matande kabel till strömbrytaren. Så vi kan använda den. På... Jag kan texta det där för de som inte kan elektriska. Elektriska? Mm. Nej, så nu ska jag Gurra klamma lite. Ja. Ungefär en bit. Det behöver de kanske inte se. Nej, för det är världens tråkigaste grej. Jag tror att de vill se när det här tänds. Ja. Så, kör hårt. Tack. Nu är vi ström. Linus vill att säga att kabeldragningen är provisoriskt. Ja, men det är ju för att vi är så jävla ivriga nu, så vi vill bara se. Okej, vi provar. Kör! Oj! Jag måste ha ISO 100. Det är bra. Får vi sätta... Men jag tror det kommer bli cool. Alltså det är så snyggt! Då kan det komma. Ja, den här... Ivon Light, säger jag bara. Ivon Light. Hörrni, Ivon Light. De har slängt in rabatt till er också. Så använder ni koden KUL på jul på Ivon Light. Så då får ni 15% rabatt per kit. Och det är nästan 1000 spänn ni sparar då. De såg ju till att vi kommer kunna bygga ett skitfett garage. Och då kan ni se till att spara 15% om ni också vill ha
skitbra belysning. Så spana in det, det finns länk i beskrivningen. Elen var lite tung i den kabeln alltså, den hänger ju ner. Ja, men det är för att kabelvägen är så lång så att kabeln blir tyngre. Ja, och det svänger ju där också. Ja, exakt. Så det blir lite kö på el. Ja, så du måste sakta in. För fucking. Ja. Sluta filma där, hör ni. Lägg av. Men det fixar du imorgon. Ja, det viktiga är ju gjort nu och det är ju inkopplingen. Ja, det lyser. Allting. Asnice. Nu ska vi snygga till den här elen. Kitten, de finns i länken i beskrivningen, så spana in dem. Nu har vi fått våra specialbeställda bokstäver. Så ser de ut. Tillverkade i någon slags, från början är det någon slags, vad kan det här vara? Vad heter det? Frigolit va? Frigolit. Någon slags frigolit, cellplast tror jag de kallar det. Det är finare ordet va? Ja, och sen sitter det lackad akrylfront på som ni ser, vilket gör att den får väldigt skönt liv. Så vi ska svälla upp där på väggen, får vi se hur det blir. Om ni inte vet vem det här är. Vem är det här? Jag är stum. De borde veta vem du är. Jag är stum. Men om de inte... Ja, exakt. Det här är du. Jag jobbar ju där om inte... Ansiktet utåt för Purest. Jag jobbar ju där om inte... Ja, det är ansiktet utåt. Om ni någon gång har beställt grejer på Purest... Så är det jag som packar. Så har det stått... Tack för din beställning, Emma och Alex. Ja, precis. Eller... Linus. Eller Martin. Eller någon annan. Mm. Det var en slump bara att du dök förbi, men det var jättekul att du ville kolla på vårt nya ställe. Men nu sa du att vi skulle packa upp massa paket. Ja, exakt. Det här är det sista för att få klart vår asfeta bilvårdshörna här. Jag öppnar. Bra. Custom. Nu ska vi bestämma att de ska sitta också. Mm. Det finns tre, jag har köpt tre stycken. Mm. Tre stycken likadana. Men jag trodde inte de var... Jag trodde de var alltså 3D-printade typ. Nej, de är bockade. Jag tycker inte de ska sitta ihop. Jag tycker att de ska vara lite... Ja, men man har sett dem lite ojämnt. Ja. För jag tänker att man hänger produkten här på. Ja, ja precis. Du håller på att hänger upp den. För här har vi bag and box. Mm. De, ska de vara här tänker du, eller ska de på ett eget hyllplan? De får en helt egen hylla. Mm. Eller så kör man dem alltså... Ja, men det kan ju vara snyggt att ha dem där. Redo på bänk. Ja, för det kan ju vara snyggt att ha dem där. Det är inte så att Purest-polisen kommer sen och så vattenpass. När du drar ska vi titta på din Dodge också. Där. Okej. Okay. Och tredje då. Mm. What? Jag gillar när jag gör så. Vad ska vi göra då? Det kommer inte med på video. Jag kommer zooma på när han tappar den. Åh, kolla där. Höns. Ja. Mm. Och våran tvättplatta där. Får ni ägg därifrån? Inte än. Ska vi låna igen nu när den har fina hjul? Mm. Är det mycket vägljud? Väldigt. Är det det? Ja. Plus att du kan svänga. Tar i. Ja. Jag älskar det. Så här blir det jämt man typ höjer. Eller sänker. Exakt. Är inte det här Sveriges fetaste bilvårdshörna just nu så vet jag inte vad. Alltså för några år sedan här, 2017 när jag drog igång det här i mitt garage hemma vid mitt hus, då hade jag aldrig ens kunnat
Jag har inte ens vågat tänka tanken att ha något sånt här fett. Herre min gud. Purus är sponsorer för den här videon. Så kom ihåg nu att om ni handlar över 500 spänn i deras webbshop och skriver koden VEAMER, ja, men då får ni en flaska S1-shampoo på köpet. Den är värd 295 spänn. Och Ivon Lights. Det här är dubbla hexagon-kit. Ett kit kostar 6000 kronor. Och då får ni 50 000 lumen. Men han också fixar rabattkod till er. Om det är så att ni också vill fräscha upp er garage till next level, så kan ni ange koden kul på jul. Då får ni 15% rabatt. Så då går kittet från 6 000 till strax över 5 000 kronor. Så ni sparar nästan en tusenlapp om ni inte köper två kit då, som vi gjorde. Så att vi kommer att länka allt det här i beskrivningen. Och garaget börjar bli klart. Alltså det är helt sjukt! Hur länge har vi varit här, Gurra? Månad? Typ en månad, och snart är vi helt finito, helt färdiga, helt comprente, helt valmis. Jag vet inte hur många språk jag kan. Alltså det är, ja, herregud. Man måste inte ha det här, absolut inte. Men att köra in sin Veamer här och stå här och polera och greja och dona, alltså det blir en helt annan feeling. Det blir en helt annan bild för er. Det har funkat att göra det från mitt garage, men det har varit trångt och det var svårt att få till en bra kameravinkel. Vi fick till och med köpa ett nytt objektiv, för att det förra objektivet, det kom för nära, för garaget var för litet helt enkelt. Så att, ja, har ni chans att förverkliga era drömmar, så ta chansen, det är värt det. Det är värt det, det är värt att slita, det är värt att jobba 18 timmar om dagen, det är värt det. Det är värt det. I nästa garagevideo, då ska vi vara helt klara här. Och i så fall blir det en garage tour. Då går vi igenom precis allting, för det är vissa grejer som ni fortfarande inte har fått se här. Så kommer vi gå igenom alla bilar vi har nu. Jag tror vi har 11 stycken. Så det blir liksom en full tour på allting, och då kör vi även en tour på gamla. Så kommer ni få se vad det ska bli av det. För det kommer inte försvinna, men det kommer inte heller riktigt användas som det har gjort idag. Och så kan vi kika in lite i kalldelen också, där vi börjar få i ordning då. Där vi har fått upp lite stellage. Där det ligger liksom växellådor, massa extra skärmbreddningskit till Veamern, för att de kör vi sönder hela tiden. Vi har petat in en billyft där också. Rallybilen och alla de grejerna står där inne och håller vi på med där. Så att det kommer liksom, vilken verksamhet! Herregud! Glöm inte att spana in de här länkarna nu, för att de såg till att det här kunde hända. Då kan ni ge tillbaka till dem genom att handla lite grejer. Tack som fan för att ni följer, alltså. Vi ses!